Dan wordt het natuurlijk hak. Today is our first day of vacation. And the weather is shitty. The weather is shitty. Nee. Än så länge, men det är på andra sidan där sen. Kolla här. Här är Big Room, sån här Villa Garden, sån här grejer. Ah, pool och grejer där. Det är pooler och uterum bygger de här. Det är en superbillig lullullaffär. Oj, det är off till 70% då är det. Mm. Jag vet inte vad du känner till det. Massa grejer. Tanaw mi kuan karon kanang unsa ni mga to kon mi kuan magtanaw mi og kanang castle niya er alla de rika fina människorna Stockholm bara magtanaw mi er också lite så såna ja utanför stan före eller efter. Det är trött. Inte trött. Och ni ako ipakita ninyo ang kanang kuan, ang kanang castle ba nga mga toan. Ja. Hör du inte? Hon är hungrig. Vet jag så. Får äta sån här, då har du pösen här. Ja, vi är strax framme, kan äta sån här grej som också. Men det är de man tycker om det. Den har du gjort utan. Nej, men jag slängde den här. Det är jättehårt, som en stenhård. Asså. Ja, vi gillar inte svamp, så. Nej. Det är inte bra i svamp i hennes mage. Nej, just det. Men nej, ska ju nog ang kuan, ang i ang ju. Asså kuan. Det regnar på landsteg. Ja. Oj. Jättebred. Väldigt bred, ja. Det är en view där ute. Det är en mycket vacker. Kommer vi snart till den berömda stället här. Ja, vi paketar den ju. Nej, du kan nog första gången komma att tugga. Tunneln genom Hallandsåsen som skulle ta 5 år att bygga. Som tog 20 år att bygga. Den går rätt igenom berget här. Jag kommer mig i Dana mot att tugga den här. Där, in här. Du har tagit den. Rätt in i berget där. Man kan se det på andra sidan bättre när de kommer ut. Dubbla spår. Mm. Mga miga. Tjena nana mo. Nga mo ari ko namin dari kay. Nindot ko no. So, mana. Layo. Pero layo siya mga kuan. Mga 1.5 hour ang dagang sa... Sina hulan ni Beck. Yan ni... Maunang kuan. Sige. Kids Brands. Kita na ko ninyo niya ha, ang next na ko nga video. Okay. Ha? Kids Brand Store. Ah. 40%. 40% ting. Det är märkeskläder bara. Ja, ah, ja. Kita na ko ninyo niya ang next na kong video sa yeah. Castle. Outlet. Kids Store. Ikaw. Bye. Salamat kayo guys ha, sa pagtanaw ninyo sa akong video. Huwag sa inyong pag-follow. Huwag sa inyong ikuan, i-subscribe niya, i-share. Thank you kayo. Bye-bye.